Hej, det här är Göran. Nu ska jag prata lite grann om man gör en e-bok med Pages. Och det här förutsätter att man gör den med en Mac. Det är för att det är mycket lättare att göra det med en Mac. Det går att göra på många andra sätt också, men jag pratar om hur man gör det nu med en Macintosh-dator och använder programmet Pages som följer med nya Macintosh-datorer åtminstone. Vad är då en e-bok? Ja, det är en elektronisk bok som du kan läsa på någon eller flera utav nedanstående apparater. En dator, eller en läsplatta, eller en surfplatta, eller en mobiltelefon. EPUB är en öppen standard, en internationell standard för att göra e-böcker. Formatet ger, vilket är viktigt, omflödningsbar text, vilket betyder att man alltså kan ändra teckensnitt, teckenstorlek och radavstånd som läsare. Det behöver man inte göra när man gör själva boken, utan den som läser boken kan göra det. Det är alltså en stor fördel för den som läser. Om man till exempel vill läsa på en läsplatta och sitta i en fåtölj, inte sitta i ett arbetsrum vid en dator. Problemet är ju då att det är inte helt lätt att göra det här med en Windows-dator, men om man har en Mac-dator och har programmet Pages så är det ganska lätt. Det finns också något som heter Kindle som är Amazon. Och Amazons inträde på den svenska marknaden är nära förestående. Men hur man gör det, sådana böcker, vet vi inte riktigt säkert än. Om man använder iBook för att göra det här, då blir det väldigt snyggt. Och man kan lätt ladda in video. Och det är ganska enkelt att göra det här om man har en Mac själv. Problemet är ju förstås att om man ska göra det så här så är man låst i Mac-världen. Och man måste ha en iBook Author som program för att skapa det här. Läsprogram för att läsa e-böcker finns det en hel massa. Och det ändras hela tiden. Just nu så finns det åtminstone Adobe Digital Editions. Den går att köra på både datorer, Windows och Mac. Det finns något som heter Bluefire Reader som man kan köra på iPad, iPhone och iPod Touch. Och det finns något som heter Bluefire Reader, det är samma program som finns också i en Android-version. Sen finns det då sätt att omvandla de här olika filerna i en dator. Ett Calibre är ett programvara, ut och sök på nätet så hittar du. Sigil är också en fri programvara. Adobe InDesign, det är ett dyrt program, det kostar ett antal tusen lappar. Man kan testköra en månad. Och har man en Mac så har man troligen redan Pages som är ett bra program för att göra sådana här saker. Man kan också använda InDesign som är ett ganska dyrt program från Adobe. Men man kan testköra det under en månad och det är inte så där väldigt lätt att använda. Det används mycket i tryckeribranschen och många säger att det här är bäst på klara formatmallar ifrån programmet Word till EPUB-filer. Jag tycker det här är ett ganska svårförståeligt program även om jag har använt många olika dataprogram. Det lättaste sättet att göra en e-bok är alltså enklast och snabbast det gör med Pages. Men för att göra det så måste du ha Pages och då måste du ha en Mac-dator och programmet Pages som bara finns för Mac, så vitt jag vet. När du sedan har gjort din e-bok, hur kan du distribuera den då? Jo, du kan distribuera den från din egen webbplats. Du kan lägga den om du jobbar på ett ställe som har open access webbplats, så kan du lägga det där. Du kan också distribuera den från iBooks, men då kan du inte samtidigt ta betalt för den. Du kan distribuera den via Smashwords som är en tjänst att göra e-böcker bland annat. Du kan sälja din bok om du vill få betalt för den. Då kan du konvertera till Kindle-format eller du kan sälja den via Smashwords. För att sälja den via iBooks då måste du ha en Mac-dator och programmer iBooks Author eller Pages. Det är inte helt smärtfritt att få in den i Apples katalog men man kan sälja den via andra distributörer, till exempel Smashwords. Den här lilla filmen har jag gjort med Creative Commons-licens, vilket gör att vill du sprida den här så är det bra, men då måste du tala om att det är jag som har gjort den. Hej då!